Under första hälften av 1100-talet uppfördes många stenkyrkor i Skåne. Så också kyrkan här i Kvistofta, som då bestod av långhus, kor och halvrunda absid. Ett av de ursprungliga fönstren finns bevarat i korets norra mur. Det kvadratiska tornet har sannolikt uppförts under första halvan av 1200-talet. Tornet som då var lägre påbyggdes senare under medeltiden med tegel. Med tiden utvecklades byggtekniken och under 1400-talets andra hälft slogs sengotiska valv i kyrkan. Av dessa finns idag endast kryssvalvet i tornets bottenvåning bevarat. Under senmedeltiden, möjligen i samband med valvslagningen byggdes även två vapenhus, ett i söder och ett i norr. På 1770-talet genomgick kyrkan en omfattande ombyggnad. Vapenhus, apsid och valv revs, varefter kyrkan försågs med ett rakt avslutat kor i öster korsarmar i både norr och söder samt en västportal. I kyrkan finns fragment av kalkmålningar bevarade, daterade till omkring år 1500 och som tillskrivs den så kallade Lilla Harjegruppen. På långhusets västvägg finner vi bilder ur Kristi lidande historia. Längst upp avbildas en framåtböjd i Kristus med riktat bakåt. På axlarna bär han korset. Under denna scen finns rester av en korsfästelse scen. På södra väggen i det ursprungliga tornets bottenvåning, alltså det nuvarande vapenhuset finns ett motiv som var vanligt förekommande under senmedeltiden, nämligen Livets Lyckohjul en symbol för människans fåfänga strävan efter makt och lycka och livets oundvikliga förgänglighet. Till vänster ser vi en ung man som klättrar uppåt. På det tillhörande språkbandet står på latin regnabo, vilket betyder ”jag ska regera”. På hjulets grön sitter den vuxna mannen i högtidskläder och med ett glas i sin hand. På språkbandet står regno, alltså ”jag regerar”. Till höger ser vi ju den gamle mannen i trasiga paltor är på väg utför. Under hjulet ligger slutligen den gamle mannen död i sin svepning samtidigt som han klamrar sig fast vid livshjulet. På det utplånade språkbandet stod sannolikt ”sum sine regno” vilket ska översättas med ”jag regerar inte längre” eller ”jag är utan makt”. Så lite grann om inventarierna i kyrkan. Altartavlan föreställer Kristi förklaring och är en kopia av den italienska 1500-talskonstnären Raffaels målning, vars original hänger i Vatikanen i Rom. I slutet av 1600-talet omtalas att kyrkan hade en röd och grönmålad dopfunt av huggen sten. Den nuvarande dopfunten är gjord av alabaster och är egentligen tänkt som blomurna men flöt till land i Rydebäck då skeppet den färdades med förliste i Öresund. Av kyrkans klockor är lillklockan möjligen medeltida. På kyrkogården hittar vi bland annat gravstenen över Gustav Håkansson som blev rikskänd som Stålfarfar när han 66 år gammal år 1951 deltog i cykeltävlingen Sverigeloppet. Arrangörerna tyckte han var för gammal, åldersgränsen var 40 år, så han deltog utom tävlan. Efter sex dagar, 14 timmar och 20 minuter kom Gustav Håkansson i mål i Ystad ett dygn före den segrande i tävlingen. Stålfarfar hade då före tävlingen först cyklat hela vägen från hemmet i Grantofta till startplatsen i Norrland. Gustav Håkansson blev nästan 102 år gammal och hans hustru 104 år.